finding it hard to resist. So show me what I'm looking for. Rosenberg på väg in i straffområdet, och Marcus Rosenberg skjuter i mål! Rosenberg lämnar vidare till Berget, tillbaka till Rosenberg och titta på Malmö FF! Till Marcus där ute jag finns, Rosenberg, härlig mottagning, Rosenberg i mål! Rosenberg, ner mot topplinjen, kantar som med sig, och en kläm! Jogic, här kommer Rosenberg för ett avgörande! Och han är kylig, han är iskall, det ser alldeles självklart ut! Malmö! Vilket mål fram till 2-0!
Malmö spelar mot Rosenberg. Marcus Rosenberg igen! After 10 seasons, he plays his final home game in front of the Malmö fans. Fortsätt supporta i med en motgång. Det kommer jag att göra. Men framförallt, ställ 7 höga krav som ni alltid har gjort. För det är därför vi är där vi är idag. Och det är därför vi kommer att ta steg närmare och närmare till Skandinaviens mäktigaste klubb.